Känner du igen Madonna? I sommar fyller hon 60 år. Och inför födelsedagen har hon förändrat sitt utseende på många olika sätt. Hon har ny stil, nytt ansikte och nya tänder. Och det har skapat kraftiga reaktioner bland fansen. Artisten är ju känd för att hon återuppfunnit sig själv och bytt stil flera gånger under den 40 år långa karriären. Men kritiken nu handlar om att Madonnas yttre är oigenkännligt. Hon har bland annat skaffat sig så kallade grills, ett guldsmycke för tandraden, populärt bland amerikanska gangsterrappare. Det här påminner om när Michael Jackson tappade greppet och blev ett freak, skriver en av hennes följare på Instagram. Vad har hänt med ditt ansikte, Madonna? Jag älskar dig av hela mitt hjärta. Stoppa injektionerna, skriver ett annat fan. Men det finns såklart också fans som försvarar henne. Man är aldrig för gammal för att känna sig vacker och sexy, skriver en person.